Välkomna till nyhetssamtalet på Frihetsnytt. Inflationen fortsätter att stiga i Sverige. Idag kom siffrorna ut för november månad som visar att inflationen stigit till 11,5% från att ha legat på 10,9% i oktober. Detta är den högsta inflationen sedan finanskrisen på 90-talet. Inflationsökningen innebär också att 7 års reallöneökningar gått förlorade. Idag har vi med oss Olle Fälten, tidigare riksdagsman och för detta ledamot i Riksbanksfullmäktige och skatteutskottet. Inflationen är den högsta på 30 år. Vad beror den ökade inflationen på? Ja, den viktigaste orsaken är ju ökningen av energikostnaderna. Bränsle, bensin, diesel och el naturligtvis. Förlåt. Och den här ökningen av energikostnaderna har pågått sedan i oktober 2021 i huvudsak. Och stigit snabbt som alla känner till då. Och det har ju påverkat industri, transport, tillverkning, tjänster. Alla verksamheter har tvingats att höja sina kostnader för att eller sina priser för att kunna betala de kostnader som man får i ökning på sina inköp och produktion och så vidare. Mm. Så att där har vi ju den grundläggande orsaken. Och orsaken till elpriserna, jag tycker det är värt att ta upp det faktiskt. För att det handlar ju om EUs inre elmarknadsdirektiv och den prissättningsklausul som finns där. Där våra elpriser blir beroende av gaspriserna i Europa. Och vi är tvingade enligt EU-direktivet då att följa den här riktlinjen. Och där har ju både den tidigare regeringen och nuvarande regering avstått ifrån att göra det som Magdalena Andersson sa att hon skulle göra före sommaren. Nämligen koppla bort svenska elpriser från gaspriserna. Men det struntar man i att göra av den enkla anledningen att man vill inte stöta sig med EU-byråkraterna. Mm. Vad kommer den ökade inflationen att få för konsekvenser? Ja, det är ju en skrämmande utveckling att vi har en så hög inflation. Och det kommer ju naturligtvis att fortsätta leda till ökade kostnader på alla områden. Om man inte gör något rejält åt de här grundläggande orsakerna. Mm. Och vad ska man göra för att komma till bukt med inflationen? Ja, som jag var inne på så tror jag en av huvudåtgärderna är ju att sätta ner foten gentemot EU. Och när det gäller elpriserna så skulle man kunna lösa det genom att införa ett femte elprisområde i Sverige. Ett virtuellt sånt som man placerar all export av el i. Och så ger man område 1-4 företräde framför nummer 5. Och då kommer vi att få en effekt att elpriserna 1-4 kommer att pressas ner så länge vi har en hyfsad produktion av el i Sverige. Och det innebär ju också då att vi exporterar ingen el till Europa eller någon annanstans innan vi har täckt upp våra egna behov. Lite granna som faktiskt Vänsterpartiets förslag var i valrörelsen. Men effekten blir ungefär densamma. Mm. Tack så jättemycket för det, Olle. Och tack så mycket för oss. Vi återkommer imorgon med ett nytt nyhetssamtal. Så håll ögonen på frihetsnytt.se. Svenska bok- och mediemässan är Sveriges största och viktigaste forum för en fri och ocensurerad debatt. Bokmässan har också en egen tidning som kallas Frihetsnytt. Och den tycker jag att du ska prenumerera på. Till det facila priset av 45 kronor per månad. Prenumerera nu!